kör jag en vanlig lördagslång. Skönt att vara ledig i helgen. Tar igen mig efter gårdagens strapatsrika färd till jobbet. Det tog mig 3 timmar då motorvägen var avstängd på grund av en seriekrock. Så jag kom 2 timmar för sent också. Och... sköna lördag, gud vad så konstigt. Lite såhär urrig. Jag har inte fixat mina naglar. Skönt. Så nu ska jag bara förbi jobbet och handla lite. Sen ska vi åka hem innan vi ska åka till Västerås. Jag länkar in det här för att vilka nötter det finns i trafiken. Alltså jag fattar inte. Men långtradaren framför mig, han var så jävla bra. Det var riktigt mösigt. Så som sagt, jag klipper in det i dagens vlogg. Så kanske ni tittar och begrundar så att ni inte gör samma misstag i trafiken. Nu drar vi mot mitt jobb och handlar lite. Lördagsmys. Jag tittar ditåt. Jag ska titta ditåt. Så. Och jag ska faktiskt kolla efter en ny kamera då. Och jag vill ha en ny kamera. Vi har varit på mitt jobb och handlat. Nu har vi varit hemma och lämnat av. Så nu drar vi mot Västerås. Och nu har vi varit inne på IKEA. Men vad mycket folk det är. Alltså, oj, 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 oj. Det märks att det är löningshelg. Jag hittade faktiskt ett lock. För många år sedan köpte jag stora plastbyttor. Men jag köpte inga lock. Som jag nu också har mina julsaker i. Och då märkte jag, fasiken, det går inte att stapla. Jag har ingen lock. Nu hittar jag ett lock och en läslampa. Mia! Så nu så drar vi in till stan och går in på Subway och äter lite lunch. Vi fick lite blå himmel också idag. Så skönt. Nu är det lunch, nu ska jag äta. Oh, han gömde kakan. Gott. Nu ska vi åka till NetOnNet och kolla efter en kamera. För nu är... alltså man är så mätt nu så att det är bara... Men den mackan var väldigt god. Så, och så kakan efteråt var ännu godare än. So let's go! Nu har vi beställt kameran. Ja, jag blir så jäkla glad. Och så hittade jag såna som jag kan sätta fast i bilen för att få fast dashcam-sladden. Den är väldigt lång. Men nu ska vi dra mot kassorna. Om vi hittar dem. Där var kassan. Super. Nu är vi på väg hem. Nu börjar det skymma lite också. Och jag blev så trött. Frågan är om jag börjar bli sjuk. Så ont i halsen och huvudet och nacken. Och...
Oj, oj, oj. Det är inte lätt att vara ledig. Men jag gillar träden. Så fina alltså. Vilken dag. Alltså, jag har jätteont i halsen. Jag har faktiskt, efter jag kom hem från Västerås, tvättat. Gjort en slime-video med barnbarnet. Och kände bara, jag orkar inte laga mat. Klockan är 7:50 på kvällen. Alltså. Oj. Så nu blir det pizza, kebabpizza med lite sås. Och sen en bra film. Jag vill tacka för att ni har tittat på videon idag. Tumma gärna upp den. Prenumerera. Så syns vi helt enkelt i nästa video. Ha det bra. Hej då.